Nu ska vi se här. Ska vi testa belysning. Första gången. Och satan i gatan. Starkt så inåt helvete. Så jag kan ens kolla in i kameran. Tjena YouTube. Nu är det... klockan är 9.05. Det är fredag den 14 juni. Jag har sommarlov från skolan. Sen 2 veckor tillbaka. Har jobbat lite grann. Kommer jobba lite grann mer under sommaren och sådär. Ska vara ganska mycket ledig. Mycket träning. Mycket äta. Inte så mycket äta för att jag håller fortfarande på att dieta i och för sig. Men idag tänkte jag ha en refeed i alla fall. Och det innebär att jag kommer äta lite mer än vanligt. Jag går ju på diet nu. Som kanske några av er vet. Jag har inte filmat så jävla mycket om det. Men jag har gått på diet i princip sedan i januari. Så att jag tänker att vi tar en liten formcheck senare under dagen också. Så kan vi följa lite grann hur refeeden påverkar min form också under dagen. Jag ska alldeles strax dra och träna. Så tänkte jag att jag kan filma en formcheck efter det i alla fall. Jag ska som sagt ha en refeed idag. Och det innebär inte att jag kommer köka pizza, burgare, glass, binge, äta Billys panpizza liksom. Utan det finns faktiskt ett syfte med en refeed. Och det innebär att man vill bryta dieten lite grann. Man vill liksom så här. Man går ju på ett underskott under en väldigt, väldigt lång tid. Man skruvar ner metabolismen sakta. Liksom fettförbränningen bromsas ner. Kroppen har ju gått på liksom svältläge länge och den vill inte liksom så mycket mer. Och då kan det vara bra att bryta det mönstret lite grann med att äta på balans. Alltså sitt kaloribalans. Eller till och med försöka käka lite över det för att liksom kicka upp metabolismen igen. Och få in lite andra liksom makros. Alltså kanske öka kolhydratsintaget. Brukar vara väldigt effektivt för att fylla på muskelglykogenet och energinivån liksom lite grann och sätta igång lite hormonfrisättning och allt möjligt. Så att syftet med refeeden kommer vara att trycka på rätt så mycket med kolhydrater. Försöka käka runt nästan 3 och 5, 4 000 kalorier i princip. Så det är tanken. Och jag kan säga det också att jag har kört refeed en gång i veckan nu de senaste 3 veckorna. Ända sedan jag kommit ner under 10% kroppsfett. Senaste mätningen så hade jag typ 9,2-9,5% kroppsfett. Enligt en Harpen & Kaliper som vi använder. Vi gör som så att jag ska dra och träna alldeles strax. Sen kommer jag gå och handla lite grann det som jag ska käka i princip. Vi ska även på jakt efter en glass. Jag har sett det finns något som heter Breyers Delight eller Breyers glass. Som ser ut som en sån här Ben & Jerry eller Häagen-Dazs glassburk. Men de innehåller bara typ så här 350-300 kalorier liksom per en hel burk. Så det ska vi se om vi kan hitta någonstans i Stockholm. Yes, men jag ska alldeles strax packa ihop. Dra och träna och sen dra och handla. Så kommer vi, jag går ju på fasta nu också, så jag kommer bryta fastan vid 12 och börja käka därefter. Så ska ni få se lite grann under dagen, som sagt, vad jag äter. Jag kommer slänga upp makros på det. Och ni ska få se en formcheck helt enkelt. Jag kan ju visa lite grann hur formen ser ut innan jag tränar också. När man är helt kall på morgonen så här. Jag vägde 74,7. Så att det är ganska lågt. Sist när jag tävlade på SM 2014.
fitness för 5 år sedan. Så klockade jag in på 70,0 exakt. Och då var jag ju lite hårdare än vad jag var nu. Jag har ju liksom fortfarande lite kvar specifikt här nere typ. Så men det börjar se hyfsat ut. Men jag skiter i vikten egentligen. Jag vill bara att formen ska se ganska okej. Så det här är vad vi har att jobba med just nu. Så här långt har jag kommit då sedan 2 januari. Jag har ju som sagt inte någon bra förebild. Eller jo, jag har en bild som jag kommer slänga upp som ni såg innan. Jag kan slänga upp den här igen så får ni se. Så här såg jag ut då typ vid 2 januari. Och nu är det här vad vi har att jobba med. Ni får ursäkta skräphögen där. Så här ser det ut. Avslappnad mage. Börjar komma in lite triceps. Räfflor på bröst. Trots att man inte har någon pump eller någonting. Ben. Börjar komma in lite separationer. Så att ganska nöjd men inte färdig. Jag kommer fortsätta som sagt. Tills jag vill liksom bli hyfsat hård. Jag tänkte att jag ska försöka dra mig ner så långt jag kan utan att det känns för jävligt helt enkelt dietmässigt, utan bara testa, se hur långt kan jag komma med vettig diet. Jag kör refeed en gång i veckan som jag har gjort nu. Så det är lite experiment också som jag utövar för att se lite grann med dietmässigt och hur jag vill äta och för att kunna komma ner. Och målet sen är ju liksom att försöka bibehålla så god form som möjligt året om. Det är tanken. Jag har ingen liksom mål längre på att bli någon jävla massmonster och försöka bulka över vintern och bli hur jävla grov som helst. Utan nu handlar det om lite som jag kollade på Mikael Holstens YouTube häromdagen. Han var hos Robin Ansengruber, en naprapat. Och då sa Ansengruber att målet, eller så här, den som är mest fit vid, när de är 65 år gammal, det är ju de som har vunnit. Och det är lite så jag ser det också, att jag vill liksom bara må bra, ha en bra kropp som jag trivs i, bra hälsa och kunna vara funktionell och använda min kropp och ja, bara se schysst ut också. Det är ju självklart, det vill ju alla typ. Yes, gött! Ja, jag är på väg till slagskeppet nu då. Jag har medlemskap på 2 ställen just nu. Jag håller på att ska byta till Fit for Life nu i höst. Men jag har haft lite problem med en axel då och mitt högra knä. Typ sen jag var sjuk för typ en månad sen. Hade typ ordentlig feber. Efter det så var det som att när jag började träna igen, som att axeln och knät var överbelastat. Skitskumt. Så jag har varit tvungen att köra lite mera styrketräning och typ rehabbat axeln och knät lite grann. Det börjar repa sig nu. Axeln är i princip helt bra. Knät är fortfarande lite surt sådär. Jag kan typ inte köra djupa knäböj och så. Vi får se lite grann. Men jag tänkte faktiskt köra ett riktigt diskopass idag. Köra bröst och armar. För att jag har fortfarande världens träningsverk i benen från i tisdags. Kör vi! Köra 50 kalorier som en uppvärmning. Då man är ganska så jävla kall nu när man har dietat så länge, jag ligger på lågt intag, lite frusen. Men det är skönt, det är lite varmt.
Lite gummiband som uppvärmning nu för axeln i och med att den har fuckat lite igen. Så att det blir såna här inåt och utåt rotationer samt såna där pull overs för att sätta igång axeln bra, koppla på rotatorkuffmuskulaturen så att den håller leden på plats helt enkelt. All right, nu kommer jag bara panga på bröst och armar så får ni se lite glimtar utav det. Då kör vi. Jag kallar den för trippeldöd. Nej, jag vet inte. Bara hitta på den nu. Varför bra? Triceps, bröst, biceps. Sanningens ögonblick. Kör vi såklart toalett. Checken på formen. Bröstet känns jävligt fylld i alla fall. Armarna lika så. Det ska försöka som fan. Inte lika hårda som resten. Jag vet inte vad ni ser, hur kan ni se här? Ja, triceps är inte alls lika hårt. Jag har alltid haft extra mycket fält på triceps så det kommer ta ett tag innan det kommer försvinna. Men den nakna sanningen då, eftersom jag har varit ganska fet en gång i tiden, så har jag en del lös hud som inte syns så bra, men om jag verkligen visar er det så kommer ni se det. Och då är det här. Om jag böjer mig framåt så. Så det gäller att sträcka på sig så slipper man det.
Trots att det är sommar så har det fan inte blivit varmt ute. Det är typ så här, det har varit regn och grått typ fan 4-5 dagar i rad. Det suger ju fan pung. Så man får fan klä på sig. Dags för en proteinshake. Klockan är strax efter 11. Jag tränar klart. Ganska okej pass. Lite byggningsstil. Axeln är i alla fall nästan 100%. Jag känner av det lite specifikt när jag kör lite flies. Då blir det som en så här huggande känsla i axeln. Så det är någon utöver att ta till kuffmusklerna som har fått en rejäl törn i alla fall. Men allt annat gick fett bra. Dip känns okej. Hanterpressor känns okej. Ja, det känns skönt. Jag har dragits med det där på typ en månad nu. Nu är det bara knät kvar att fixa. Ja, nej men hemåt då. Dags för att käka ungefär 600 gram carbs. Det ska bli nice. Inte i en sittning då såklart, men under dagen. Från nu klockan 12 fram till klockan 8 i princip. Jag kör ju sån här periodisk fasta. Det äter mellan 12 och 8 på dagarna. Fasta resten efter de 16 timmarna av dygnet. Så hem och käka. Det ska bli pasta. Kokt pasta och skinka är det på schemat. Jag kom på en sak också nu när jag precis tränar klart här. Jag tänkte angående det här med refeeds. Det finns ju rätt så mycket, vad ska man säga, rykten i kring vad fan en refeed är. Vissa tänker cheat day, att man får äta vad man vill. Vissa kallar det för en refill. Jag tror Rickard och Elvira här på YouTube använder ordet refill. Och då äter de bra grejer. Ibland också lite saker som de har saknat och crave och sådär. Så det är så här lite mix skulle jag säga. Men när jag tänker refeed i alla fall. Och om man kollar lite grann på vad forskning säger kring carb cycling. Växla lite makros och kalorier och sådär. Just när man kommit en ganska bra bit i en diet. Det är att försöka göra det så. Jag använder uttrycket cleant. Gör det så cleant som möjligt. För du har ju fortfarande ett mål med underskottet eller dieten med kaloriunderskott då. Att du vill fortfarande gå ner i vikt eller bränna fett helt enkelt eller skulpturera din kropp. Så då finns det inte egentligen, eller det beror på vad man har för målsättning. Om man har en viss tid som man vill vara klar på då, eller om man inte har det. Då kanske det finns mer utrymme för att köra cheat day eller en refill eller vad fan man nu vill kalla det. Men i alla fall, refeed så som jag ser det och så som jag tycker det funkar jävligt bra och som jag tycker är sunt, det är att man verkligen försöker att sikta på kaloriintag som är så nära ens balans som möjligt och kanske gärna lite över. Inte vara rädd för att det kommer lagras in som fett. Även fast du ligger liksom lite över din kaloriförbrukning i intag då den dagen. För att tänk efter själv, om du har legat i flera veckor, månader på ett underskott. Så fort du får några hundra kalorier över så kommer inte de automatiskt att lagras in som fett. Utan kroppen kommer behöva det till som bränsle, energi då under den dagen. Speciellt om du rör på dig lite grann. Ni försökte om det låter rätt mycket. Fan, så jag väsnar så jävligt. Jo, precis. Så var inte rädda för att ligga några hundra kalorier över den dagen när ni kör en refill eller refeed. Jag tänkte också ta upp då att alltså syftet med hela den här grejen, att man har ju sett i studier då att det finns en jävligt positiv effekt av att köra. Jag vet till och med att Lane Norton, han kallade det för diet break. Och jag pratade alldeles nyligen om att man ska till och med ta. Alltså att en dag inte räcker för att få den här metabolismeffekten som man vill ha av en refill. Alltså eller refill. Att man ökar metabolismen och sätter igång förbränningen igen på ett bättre sätt då när man har gått på ett längre underskott. Så han snackade om att han hade läst en studie om att man behöver typ 2-3 dagars balans eller litet överskott då för att få igång förbränningen ganska bra igen så att dieten kan rulla vidare. Specifikt, och just det som jag tänkte säga med det då, specifikt är ju då om man har nått en platå. Alltså att om man upplever då att, ja, alltså, nu har det gått 3 veckor och jag har legat och skvalpat på typ samma vikt. Jag har legat på 80 kilo i 3 veckor. Det är då det kommer jävligt lägligt in att köra en slags refill för att
chocka kroppen på något sätt, sätta igång metabolismen, få in lite annat, bryta en rutin och sätta fart på kroppen igen helt enkelt. Sen vill jag också säga en sak till angående det här med att gå på diet och gå på diet länge. Att ju längre du kommer, desto jobbigare blir det. Alltså det är ju trots allt en svältprocess. Du ligger ju på ett underskott. Ni hör ju hur det låter. Alltså du äter mindre än vad din kropp behöver. Det är inte hållbart. Så är det bara. Så att förvänta er inte att det ska vara lätt. I alla fall inte i längden. Till en början så förespråkar jag att man ska ha en diet som känns väldigt hållbar och ett sätt att så här kan jag äta. Så här skulle jag kunna äta efter också, bara att man ökar intaget lite grann. Så att man ska försöka äta sig så likt som man vill ha som livsstil som möjligt. Om ni förstår vad jag menar. Till exempel jag kör den här periodisk fasta, det har jag gjort fan i... Alltså det börjar närma sig säkert typ 10 år. Nu kanske jag överdriver lite, men i alla fall 6 år. För att 6 år sedan så flyttade jag till Halmstad och jag började där. Och sen har jag även testat det lite innan, så att 7, 6, 7, 8 år kanske. Och jag trivs med det, jag äter inte frukost. Jag gillar inte, eller det är gott med frukost. Men jag är ingen hungrig på morgonen. Jag tycker mycket bättre om att käka en större lunch och sen få käka lite större måltider lite mindre frekvent. Det passar mig. Så att det är svinviktigt att hitta ett sätt att äta som passar er. Det är det. Sist men inte minst, så det här med att dieten blir jobbigare ju längre man kommer. Mattias, en gammal kursare till mig, eller han gick, tror jag, 2 klasser under mig då när vi läste biomedicin i Halmstad. Han la upp en ganska nice post här, jag lägger den här. Får ni se. Där det är verkligen så här, där det står liksom att ju längre du kommer i dieten, desto jobbigare blir det. Och det måste man förstå. Och det är just här då, så står det de här logiska förklaringarna till varför det blir jobbigare. Ja, nu ska jag in på Hemköp i alla fall. Jävla rövare. Pådrag med brandbil och grejer. Jävlar vad nice, de hade den här nya serien, jag såg den på Instagram igår. Grön äpple och passionsfrukt, det skulle bli jävligt kul att testa. Jag hade även sån här, köp 2 och få 7 kronor rabatt. Gäller att passa på. The refeed bag is full of carbs. Fy fan vad gött det ska bli. Jag ska käka pasta nu med skinka som jag köpt. Sen kommer det bli, mellan mål så är det typ massa riskakor. Majskakor, förlåt. Jag säger hela tiden riskakor, men det är faktiskt majskakor. De här chiafrö, havssalt från Friggs. Sjukt jävla goda. Ja, riktigt nice. Och sen har jag testat några linskakor faktiskt med havssalt. De är också jävligt goda. De smakar lite som... Jag kommer från Estland. Och där har vi typ så här torkat svål som snack som man kan äta. Och de smakar lite så. Och det är svingott tycker jag. Victoria tycker inte om det. Såna ska jag käka. Linskakor, majskakor. Och sen har jag kvar några sådana andra kakor som är ganska fettsnåla. Från Fazer. Med typ såhär tuttifruttig smak. Som jag ska käka upp också från förra refeeden. Och sen blir det baguette. David Baguette. Med skinka. Sånt typ kvällsmål med lite gurka och tomat. Sådär, det är fan nice. Och sist men inte minst så ska jag försöka hitta den här jävla Breyers glassen som jag letat efter. Så in och koka pasta nu så ses vi vid mål nummer 1. Ja, ni får ursäkta att det ser ut som skit här, men så kan det vara när man har haft fullt upp en hel vecka. Okej, okej. Zero. Har ni inte testat den här så tycker jag verkligen ni ska göra det. Vanligtvis så brukar jag många dricka Fun Light under diet. Så det här är en variant på det kan man säga. Riktigt bra, de har lyckats med smakerna. Jag har dock, jag har bara testat 3 smaker. Den här, apelsin och typ, det här är lemon lime. Apelsin och sen tror jag testat strawberry också. Helt okej, okay. Den här är min favorit. Den här pimplar jag typ hela tiden. Den här ska jag testa nu, såg jag som sagt på Instagram igår. Green apple passionsfrukt.
Jag tänker mig att den kan vara god. Vi får se sen, jag ska prova alldeles snart. Chiafrö, havssalt, majs, kakor då, ska sägas. Och så de här linser med havssalt. Det som är, just det, det som är bra med de här linserna havssalt, det är att min har ganska mycket protein och väldigt lite fett. Så att speciellt en dag som en refeed så kan det vara så att man skippar lite grann att försöka träffa sitt mål av protein typ. Jag brukar sikta på typ 200 gram protein per dag. Det tycker jag räcker för att jag är inte så stor. Jag har inte så mycket muskler och väger inte så jävla mycket, så att det räcker alldeles utmärkt för mig. Eller när man kör sån här refeed som jag gör idag, så behöver man inte fokusera på att man verkligen ska träffa det, utan det räcker att det kommer upp i kanske 140-150 gram protein. Utan målet med dagen är verkligen att försöka ösa på med så mycket kolhydrater som möjligt för att få så mycket energi som möjligt. För det är ju vårt främsta bränsle av kolhydraterna, inte proteinet, de är mer byggstenar. Yes, så är det. Och dietens bästa vän, tuggummi. Kolla in den här spagettiburken. Second hand inköpt. Fett cool. Och medan jag väntar på att vattnet ska koka upp så får jag hugga in på lite riskakor. Jag ska käka halva... Fan, nu sa jag fel igen. Nej, det är ju majskakor. Majskakor, chiafrö, havssalt från Frix. Jag får hugga in på halva paketet här nu till första målet. Sen ska jag ha resten av halva paketet till mellanmål tillsammans med linskakorna. Lätt att snöra in sig på alla de jävla kakorna. Majs, ris, lins. Ja, i alla fall. Jag ska bumsa lite på de här. Fan också. De smakar typ popcorn. De är jävligt goda. När vi ändå väntar på vattnet så kan vi också ta och passa på att testa den här nya serum. Grön äpple passionsfrukt. Jag brukar ta ungefär så här mycket. Det här är ett ganska stort glas jag har. Så där mycket brukar jag ta. Det är ganska lite. För jag gillar när det är lite så här. Det ska vara lite utspädd smak. Jag tycker inte om när det är för starkt utav varken Fun Light eller någon annan så här saft utan socker liksom. För att det blir liksom så här. Nej, det blir för stark smak helt enkelt. Så här mycket vatten brukar jag ha. Vi testar och ser hur det smakar. Jävlar! Det smakar lite så här äppeljuice. Fast med lite passion. Så att det märks att den är där. Den var fan svingod. Nice! Nej, nu... Typ kokar, jag orkar inte vänta längre, jag slänger pastan. Det här är 130 gram pasta, eller spaghetti. Jag brukar dela den på mitten och slänga i det sådär. Sen brukar jag röra om med en gaffel lite då och då så att de inte klibbar ihop så jävligt. Man kan hälla i lite olja också. Men jag vill inte ha någon olja idag. Alltså inget fett. Eller så lite fett som möjligt idag helt enkelt. Kritiskt moment i början här nu. Det är att röra om med en gaffel för att det ska inte klumpa ihop sig helt enkelt. För annars får du som så här spagettibalkar, de är ihopklibbade. Ja, man behöver inte röra om 24-7 eller hela tiden, utan det räcker med att köra några gånger medan det kokar så att de inte klibber ihop.
självklart så medan man väntar på pastan så kollar man ju i formen också. Så att nu har jag ju inte så mycket pump längre. Men det känns ändå som att jag är liksom så här lite fylligare än innan. Och så här ser det ut då. Den nakna sanningen kan vi kalla dagens klipp. Jag har ju som sagt det här lösa huden här nere. Som ni kan se. Från att jag har varit lite, eller ganska överviktig. Men så här. Ja, jag är lite lösare än kanske andra som har varit fit hela livet. Men det är ju, jag ska ju fortfarande inte klaga. Det finns ju folk som har det mycket, mycket, mycket värre. Men man får ju sina egna komplex liksom. Alla har ju sina egna svagheter som man stör sig sjukt mycket på. Och som man tänker så jävla mycket. Åh, undrar vad de andra tänker. Fan, de ser ju att jag är inte lika bra som dem. Och, men det är fan, släng allt det där i sjön. Skitsamma. Man har en kropp, man har ett liv. Man ska vara tacksam för det man har. Det finns alltid folk som har det värre. Så fan, man ska inte klaga alltså. Jag klagar inte. Ibland gör jag det. Men man ska inte göra det. Så här är i alla fall formen nu. Innan det är dags att fylla på med kolhydrater. Jag har alltså kört 2 dagar lågt på kolhydrater nu. Och där innan, för 3 dagar sedan då, så körde jag medelhögt på kolhydrater. Det är ungefär 300 gram för mig. Så att jag cyklar mina kolhydrater så där i veckan. Och alla de dagarna när jag cyklar så ligger jag ändå på mitt underskott. Så att jag liksom ändrar ju på fettet så att det matchar, så att jag ändå ligger på liksom ungefär 500-600 kaloriers underskott nu. Det har ju blivit lite mer de senaste veckorna för att jag och Victoria har bestämt att vi ska köra ganska så hardcore. Alltså nu under både maj och juni, så alltså att vi kör på. Utan vi ska verkligen försöka få så bra form som möjligt nu till sommaren typ. Förutom på fredagarna, så fredagarna har blivit mina refeed-dagar nu. Då drar jag ju på så att jag ligger strax över min balans som är någonstans 3500-4000 kalorier som jag ska försöka få i mig helt enkelt. Så ser det ut. Vi ska se hur formen ser ut lite senare när jag käkar massa carbs. Oftast brukar det bli som bäst på kvällen när man verkligen har liksom fyllt upp glykogendepåerna under dagen och det, man kan säga att kroppen är, har fått fullt upp tankningen. Då brukar det se som bäst ut. Då brukar det poppa ådror och grejer. Och formen ser riktigt så hård ut. Och dagen efter brukar också vara jävligt nice. Så vi checkar in lite senare när jag käkar. Titta vad bra det blir när man rör om det. Nu tror jag att pastan börjar bli klar. Så vi ska hälla upp den. Slänga på skinkan. Och så ska jag ha lite stevia ketchup till. Sen är det dags att käka. Tagga! Där. Pasta med rökt skinka och ketchup. Och så en halv rulle riskakor. Det är vad jag ska få i mig som första mål. Jag ska njuta och jag ska ta och kolla på någonting. Jag väntar tills Victoria kommer hem. Hon har varit och tränat. Så ses vi när jag har ätit klart. Tjabba! Välkommen hem, älskling! Fuck! Ah. Don't steal my rice cakes. Mice cakes! Alltså... God damn it! Ja, jag har sagt fel så jävla många gånger nu. Hej då, babe! Klockan är... 20:01. Jag ska ut på glassjakt. Själv. För att Victoria vill inte följa med. Jo, men jag är trött. Jag är trött. Hon har varit sjuk. Det är okej. Okay. Jag ska ut på glassäventyr. Hej då, baby. Hej då. Får man ingen puss? Moi. Nej, ska jag.
hej då. Hej då. Hej då, lycka till. Thank you. Jag ska komma tillbaka med glass i stora lass. Okej. Nej, men jag ska... Nu är det ju den här jävla Breyers-glassen. Så här är det. Förra fredagen, när jag hade refeed, så hade jag tänkt att jag skulle käka en sån Breyers-glass. Så jag tog en promenad. Vad är klockan nu? Jag tar cykeln. Jag tog en promenad ner mot Karlaplan. För jag hade kollat upp på Breyers hemsida att det skulle finnas... att det skulle finnas i flera butiker där nere. Börja med att jag går in i en av butikerna. Någon Hemköp där nere. De hade den inte. Jag gick in på en Coop. De hade den inte. Jag gick in på ICA Karlaplan. De hade den inte. Sen gick jag in på typ två affärer till. Men det fanns inte någonstans. Fem butiker. Jag gick runt en och en halv timme och letade efter den här glassen. Men det fanns inte. Fast det stod på Breyers hemsida att det skulle finnas. Sjukt jävla dåligt. Så nu i alla fall så tänkte jag att jag tar mig lite mer in centralt. Nu har jag gjort lite research på nätet. Att de ska finnas i ICA-butiker specifikt. Så jag tänkte åka ner till Odenplan. Eller promenera och ta med cykel så jag kan cykla tillbaka sen. ICA-baronen. ICA-Odenplan. Och se om jag har lite bättre lycka där helt enkelt. When I walk into the kitchen, you saw the look on my face. All right, nere på Karlavägen nu här. Jag har ett ICA i sikte. Jag tänkte vi ska testa gå in där och se om det finns någon Breyers. We couldn't be friends anymore. I'm not proposing. I want pizza. It's a fruit and you know that. Oj. Dåligt med det. Det är nog en alldeles för liten butik som ska ta in någon sån special glass. Så vi får leta vidare. Jag tänker att nästa stopp blir ICA Baronen. För det känns som att det är störst sannolikhet att de har tagit in den där. För det är ändå en ganska så stor ICA. Så jag hoppas det. Vi testar ICA Baronen. Får vi se om jag lyckas slå en jackpot där. Annars får vi leta vidare. Man litar inte på deras hemsida längre. Alltså. Ja, nu är vi här vid ICA Baronen. Får vi se om de har Breyers. Hittade glasshyllan i alla fall, men de verkar inte ha Breyers alltså. Och det är ändå en stor ICA. Fan. Nej, ytterligare ett bottennapp alltså, ICA Baronen. Så då måste jag faktiskt kolla vilka jävla ICA som finns i närheten. För det ska fortfarande finnas på ICA, det är det de säger på Breyers Instagram och Breyers hemsida. Så att... Jag ska kolla vilka ICA som finns i närheten. Vi har en ICA typ lite uppe vid Odenplan och sen har vi en ICA borta vid typ Vanadisparken. Så vi kör de två. Börjar med Odenplan. Sen får det fan vara noga sen. Sen ger jag upp på dem. Vi köper de här. Jag tror det är Sia som har gjort en sån här fikaglass som ändå innehåller ganska lite kalorier. De här klubbkaka, morot och klubb... Ja, vilka är det? Ja, jag kommer inte ihåg vilka det var. Jag ska visa dem sen. Om jag inte hittar Breyers. Okej, då blir det tredje butiken vi går in och kollar i. ICA Supermarket Sabbatsberg. Det är i alla fall större än ICA Baronen, så att känns... Ska det finnas någonstans så borde det fan finnas här. Här har de i alla fall Häagen-Dazs och Ben & Jerry. Här borta ser jag en glasshylla. Vi får se vad de har. Det
Det var de här jag menade innan. Det är GB gräddglass, fikaglass. Hallongrotta, morotskaka, kladdkaka, äppelpaj finns det. Det är fan inte otroligt, de har inte bryr sig alltså. Det verkar fan inte finnas alls. Sjukt. Jag ska fan fråga här. Nej, vänta! Ta-da! Pan! De har salted caramel och cookies and cream. Det får bli de två då. Inte alla smaker, men... Ja, nu hittar jag dem äntligen. Så där. Äntligen hittar jag den där jäkla glassen alltså. Tredje ICA i rad. Eller vad säger man? Tredje gången gilt, säger man. Så, de hade bara två smaker, så att jag tänker att jag ska dra till ICA Vanadis ändå och kolla om de har någon av de andra smakerna. För jag skulle vilja köpa alla och prova och se om de är värda liksom. Om de är värda sitt namn, eller så att säga, värda sina kalorier kan man säga kanske. Så att jag drar till ICA Vanadis och kollar om de har någon av de andra smakerna. Sen så drar jag fan hem, pallar inte mer. Jag har gått runt i fan snart en timme här också. För att leta efter den jävla glassen. Så jag kollar ICA Vanadis, sen drar vi hem. Så, det är det fjärde stoppet, fjärde ICA-t. ICA Vanadis. Ska vi kika ifall vi hittar någon utav de andra smakerna av Breyers glass här. Om de ens har Breyers glass här. Det verkar vara ett stort ICA här också, så förhoppningsvis. Håll i tummarna. Nej, det var fan dåligt med Breyers alltså. Jävligt skumt. Undrar om den smakar skit, om det är det. Att folk äter den och sen har de inte tagit in den mer för att den inte är så jävla god. Nej. Faktiskt, då drar jag hem. Skit i det här. Jag hittade två stycken i alla fall. A few moments later. Cyklar som en idiot tillbaka nu. Jag är så jävla less. Fyra stycken ICA. Bara en hade två utav smakerna. Fast som har typ så här fem, sex olika smaker. Riktigt jävla dåligt tycker jag. Och jag fan, som sagt, förra veckan så letade jag som en jävla idiot också i fem olika butiker. Men då visste jag inte att bara var ICA som hade tagit in dem. Så att, ja, hemma nu i alla fall. Fick med mig två smaker, ska jag testa dem idag. En eller två tar, vi får se. Så ska jag ge en recension på dem. Hello, babe! Hon låg och sov. Hon ligger och sover mitt på ljusa dag. Klockan är 2:45. What do you have to say to your defense? Ingenting. Nu så ska vi prova Breyers cookies and cream. Ska vi se. Så 350 kalorier i hela den här tabben. Ser ut så. Cookies and cream alltså. Mm. Oh, den är jättegräddig. Fan, nice. Den är ju vegansk också. Men det står att den är... Eller vänta, är den här vegansk? Nej, den är inte alls det. Den här är inte vegansk. Men den är... Det står här att den är low sugar, made with fresh cream. Får se om man tar den. Det är bitar av kex här i tydligen, står det. Inte så mycket bitar. Jag kan säga att det är jävligt gott med glass nu när man har varit ute i solen och svettats. Vill du prova? Mm. Nu har hon vaknat till liv. Det är så här man väcker mig. Krämig. Helt okej. Själva glassen är typ inte så söt. Det är mest kakbitar som är söta. Men det är lagom ändå tycker jag. Jag tycker inte det är så här, det saknas sötma. Det beror på hur mycket kakbitar det är. Nej, men alltså, jag snackar om själva glassen nu. Mm. Ja. Jag tycker den är liksom... Jag tycker den var god. Jag gillar den när den är så här... Inte för mycket.
Ja, det är inte jättemycket kakbitar i den här i alla fall. Den var god. Men... jag ska bara trugga för det. Är lika god som den här. För det där är en glass. Nej, men... Den var bra, och eller den var helt okej. Okay, för att det var 350 kalorier i hela den här, så är det ett skitbra dietalternativ, ska jag säga. Gott nu på sommaren också. Det är gott att käka glass när det är varmt ute och man svettas. Så jag ska ta och trycka i mig den här. Och sen får vi se vad jag känner efter. Och sen får vi se om jag också får till att jag smakar på salted caramel idag också. Jag har fått i mig glassen nu. Och en banan. Nu ska jag äta upp ett helt paket med de här linskakorna. Och halva paketet som jag har kvar av majskakorna. Nu sa jag rätt. Det är mitt mellanmål, helt enkelt. Så vi chillar och fikar lite mellanmål. Nu har vi käkat mellanmål och softat och kollat lite grann på serie. Dags att ta en promenad, för det är fan fint väder ute nu. 21 grader och sol. Så, en promenad. One eternity later. Så det här är en lång jävla promenad senare. Vad fan, hur länge har vi gått? Vi måste ha gått över en timme, va? Ja, typ. Jag har... 20 minuter. Hur länge, sa du? En timme och 20 minuter. En timme och 20 minuter. Nej, 30. Jag har samlat på mig 25 000 steg idag. Och det är dags att käka igen. Nu blir det... David Baguetta. Med skinka. Okej, så vi har gurka och skinka som ska in i det baguette. Så det är vad jag ska förtära nu. 400 gram baguette, 120 gram skinka, jättelite smör bara på och sen några gurkskivor. Eventually. Brayer Delight Salted Caramel Cake, 340 kalorier. Vad vill du? Nej, men jag tänkte att jag skulle... Ge fan! Hur många öppnar den? Klockan är 8, dags för sista målet. Det innebär att vi ska testa ännu en glass för idag. Vill du filma dig när du öppnar den? Okej då. Du är snäll. Ännu en glass. För idag, ni ser. Jag har två papper. så att avsluta refeeden med ytterligare en. Oh! Nu dog skärmen. Oh, ja, men det gör det inte. Åh, den luktar som en sån här glass som jag har käkat när jag var liten. Jag känner ingenting. Känner ingenting? Det luktar... Nej, men jag har ju varit förkyld. Det luktar typ så här cola. Åh, vad gott! Det luktar svingott. Okej. Hugger vi in. Den är stenhård. Den borde stå framme lite grann, men... Jag måste smaka bara. Mango. Ja, den påminner om någon, jag kommer inte på, men den påminner om någon glass som är singo. Mm. Ni försökte nackkudden, det är min habit att ha den. Så snygg. Fan, något såhär nogatigt. Men jag får smaka gott, lite. Liksom. Ja, men den är stenhård nu. Kan vänta lite grann. Vi ska i alla fall utvärdera den här och käka den 340 kaloriers glassen. Den smak, påminner om någon såhär cola smak, den måste tina lite grann. Men den är god, den var god faktiskt. Och sen... Vad har du där? Jag vet att jag pratade om att jag inte brukar äta skit och grejer på mina repeats. Men jag blev lite sugen på vinigum och jag lyckades få till det i mina makros och mina kalorier. Så att det blir lite vinigum av den där dagen med. Ska vi visa Fast Secret vad du kommer upp i? Ja, jag kommer lägga upp det. Ooh. Så den ska få tina lite grann, sen så kommer jag avnjuta det här. Och sen är dagen över. Och sen tänkte jag att vi kollar på hur formen ser ut sen ikväll.
Nu är det slut. Andra glassen för idag. Breyers Delights. Jag kan säga att den här Salted Caramel Cake, mycket, mycket, mycket godare än Cookies and Cream. Cookies and Cream var liksom för tråkig. Det var typ vanlig vaniljglass med några kakbitar i. Och i och med att det är så lite kalorier i de här glassarna, så det är liksom inget fett, det är inget sötma. Väldigt tråkig. Inte så mycket smak liksom. Men i den här, Salted Caramel, så var det jävligt mycket kolasmak, sälta. Också kakbitar. Så att den var mycket, mycket trevligare. Så den är fan värd att köpa på diet om man vill unna sig någonting. 340 kalorier. Helt klart. Nu ska vi kolla på dokumentär. Okej, klockan är 22:14. Vi har kollat på en dokumentär av Victoria som heter What the Health. Den var lite cool. Man blev lite sugen på att käka lite mer växtbaserat kan man säga efter den. Så att in och kika om ni inte ser den. Den finns på Netflix. Jag tänkte att vi tar en sista formcheck nu innan dagen är slut. Man har lite mer ådror och grejer på kroppen efter mycket kolhydrater. Typ så här små ådror på armarna och grejer som poppar. Man är lite fylligare överlag. Jag är ganska så full i magen. För att man har ätit mycket mer än vanligt, så det är svårt att dra in magen ordentligt. Annars är det ganska hyfsat. Benen, lite ådror på benen som börjar komma också. Det är lite för mycket fett kvar för att det ska vara riktigt hårt, men så här ser det ut i alla fall. Inga maffiga ben här inte, men jag jobbar på det. Lite ådror på magen och grejer. Ja. Och vaderna. Ja. Hoppas ni tyckte det var kul att hänga på en dag med en refeed och lite träning. Vi ska väl slöa titta på någonting mer innan vi tar och pallar oss i säng. Och call it a day för den här fredagen. Vi, både jag och Victoria, kör ju det, så att vi kommer ju köra på i typ 2 veckor till. Sista juni kör vi på ganska hårt. Kommer vi göra mätning då och se lite grann vad kroppsfettet ligger på och se hur vi ligger till. Sen får vi se om jag är nöjd eller om jag kommer köra lite till. Victoria kommer nog köra lite längre. Jag vill försöka bibehålla så mycket, eller så god form som möjligt sen. Och bara må bra och kunna träna. Så att, men vi ska nog ner lite till. Men hoppas ni tyckte det var kul. Tyckte ni det här var intressant att följa, så kommentera gärna här nedan. Om ni vill se mer sånt. Och följ gärna kanalen om ni tycker det är intressant det här också. Så ses vi i nästa video.